Min relation till festen, det är ju en film från början som jag har sett. Nu var det några år sedan. Det visade verkligen för mig något jag sökte efter, något, alltså kaoset i människan på något vis. Och rent skådespelarmässigt var så expressivt. Jag såg festen första gången i min tonår. Och jag var väldigt intresserad av dogma och provokativa saker då. Och det var verkligen en jättestark upplevelse. Jag minns att jag blev väldigt drabbad. Nej, jag har inte sett den. Så jag kan inte uttala mig om det. Nej. Jag har valt att inte se filmen medvetet för att jag vill vara blank inför det vi ska börja jobba med, helt enkelt, inga förutfattade meningar. Jag minns egentligen bara en scen. Det är när sonen reser sig upp och håller tal. Jag skrattade och satte skrattet i halsen, för det var så roligt men så vidrigt. Jag har aldrig varit med om en film eller en pjäs eller en historia som får mig att skratta så mycket och få så ont i magen och... Alltså jag kommer igenom hela känsloregistret liksom. Ganska mörk och tung grund som är ganska lätt förpackad på något konstigt sätt. Den har liksom många dimensioner. Jag minns Paprikasten och jag minns när hon läste brevet. Jag tyckte hon var väldigt, väldigt bra. Och jag var väldigt tagen efter filmen. Jag tyckte mycket om den. Jag tror att det här kommer bli helt annorlunda. Jag tror att det kommer bli något helt annat.